Det är ju det som är teatern, undertexten. Mm. Vad betyder en gest? Och hur mycket kan man säga om man inte lägger på språket? Därför att, nej, men det är egentligen det dilemmat som jag och alla författare sysslar med. Att vi kommer alltid till en punkt där språket inte räcker till. Hur ska man kunna berätta någonting som inte det finns språk för? Men ändå liksom skapa en spökbild av det som inte går att säga. Krama handen hårt, jättehårt. Ännu hårdare, Lars, om du kan. Så. Och så kommer du till ett stycke som du tycker om. Mm. Så stannar du och... Ja, just det. Mm. Du har ingenting att torka dig med, så du tar flickans nalle. Torkar dig i rumpan. Du når inte riktigt det som är osägbart. Men väldigt mycket poesi handlar om att komma till den här gränsen till intet. Va? Och så är det med teater också. För kunde man skriva det, då skulle man inte skriva mer än det. Då skulle det räcka.